Hej allesammans och välkomna till den här recensionen utav The Every. Och det här är för er som inte vet det, Kimsas nya företag. Och det här är alltså ett svenskt hårvårdsföretag som drivs ifrån Sverige. Och jag vet inte om de satsar på den svenska marknaden eller den internationella. Men här är vi nu i alla fall. The Every släpptes innan jul? Frågetecken. Ja, innan jul. Och jag köpte den på samma dag som den lanserades. Och har sedan de kom hem till mig använts ganska exklusivt. Nu har jag börjat använda lite av mitt vanliga igen. Men jag har en bra bild av hur de här produkterna ifrån The Every fungerar. Alltså den stora tanken med det hela, som jag egentligen, jag förstår inte riktigt hur de tänker, men jag förstår också lite hur de tänker. Alltså jag kan förstå det till en viss gräns, men ändå inte. Det är att tanken är, åh vad blött det var, de här har stått i min dusch, jag var bara hämtar dem nu. Tanken är att man ska ha mindre produkter i duschen. För de har då alltså två stycken, alltså ett shampoo och ett balsam som ska vara ganska basic och milt. Funkar för alla. En hårmask. Och sen har de tre stycken, antagligen, antar jag att de försöker göra fler över tid, infusions. Och det här är repair infusion, volume infusion och silver infusion. Och grejen då, tanken är alltså att man ska ta lite schampo, balsam eller vad man nu vill i handen och sen spruta i den infusionen som man vill ha den dagen. Men jag vet inte om jag missar något steg eller använder produkter på ett annat sätt än vad andra gör. Men det blir ändå ganska många olika flaskor i duschen om jag ska ha alla infusions i duschen. Med det sagt så kanske det inte är så för er. Jag kan inte svara på det. Jag har i alla fall inte minskat antalet produkter i duschen bara för att jag har de här grejerna i. Men låt oss börja och recensera det här. Jag tycker att vi börjar med basic-grejerna. Det här är alltså schampot och balsamet i The Every-serien. Det är två stycken ganska basic. Jag kanske ska börja med den ena. Vi börjar med schampot. Det här är ett väldigt, väldigt trevligt schampo tycker jag. Löddrar fint, rengör håret, men det är ingenting speciellt. Det är väl kanske inte heller tanken att det ska vara någonting speciellt. Jag upplever inte att mitt hår blir torrare eller någonting sånt på den här. Alltså de torkar inte ut mitt hår. Jag får helt ok glans. Håret känns bra, det känns rent. Det är inga konstigheter. Flaskorna ser lite, alltså jag tycker att de är snygga. Det är många som har skrivit till mig när jag lagt upp dem på Instagram och sagt att de tycker att det ser ut som lab samples. Alltså någonting som man får från labbet innan man liksom har valt den färdiga förpackningen. Och de här är delvis återvunnet plast och delvis ny plast. Jag tycker att de är ganska snygga. Alltså ja, de har stått bra i duschen. Jag gillar förpackningarna generellt. Som ni ser här på min, vad heter det, balsamflaska, så är den lite skadad. Det är för att jag har fått trycka så här, alltså förstår ni, vid sidan istället för liksom i fyrkanten, så på sidorna, för att pumparna, eller vad man ska kalla de här, den här delen, the nozzle, den är inte perfekt. Och det är inte heller hela världen, speciellt inte vid den första batch när man precis släpper någonting. Även om man testar saker hemma och man testar och kompisar och mamma och allt sånt där testar, så är det fortfarande kanske man kanske inte upptäcker alla sådana saker, och det är okej för mig. Men jag gillar inte den här delen på flaskorna, för att allt kommer inte alltid utifrån, speciellt på balsamet, men jag tycker så. Schampot är milt parfymerat, ingenting crazy. Och är det någonting på min kropp, hår, hud som jag tycker ska vara parfymerat, så är det faktiskt mina hårvårdsprodukter. Med det sagt, den här luktar jättegott, den luktar fräscht. Väldigt unisex, jag skulle liksom inte tycka att det var något konstigt oavsett vilken könstillhörighet du har att gilla den här, utan de är väldigt, väldigt neutrala och milda och trevliga. Balsam eller schampot har hyaluronic acid, avocado oil och så ett ord som jag inte kan uttala. De är veganska. Schampot är okej. Det är ingenting speciellt, jag tycker att det är, precis som jag beskrev dem i början, ett ganska basic schampo, samma sak med balsamet. Men jag antar också att det är lite det som är tanken när man pratar om infusion sen, som vi ska prata om snart. Balsamet tycker jag däremot inte så jättebra om. Det är ett ganska lätt balsam. Jag gissar att det hade passat någon med en annan hårtyp än mig, men jag är ju extremt torr, både huden, håret, alltså överallt. Ögonen, slemhinnor, alltså allt. Jag är torr överallt där man kan vara torr.
Och det betyder att mitt hår, även, alltså nu är jag ju blekt mitt hår, jag har ju gått från svart hår till den här ljust bruna på ett år typ. Och mitt hår är väldigt naturligt torrt, och det är inte skadat men det är torrt. Och det har givetvis blivit torrare. Och det här balsamet, nej, det är väldigt väldigt lätt i konsistensen. Lätt att skölja ur, lätt allting. Jag gillar någonting lite fetare. Och därför ska vi liksom gå över till någonting som är precis, det här är min favoritgrej tror jag, ifrån hela The Every-serien. Och det här är helt enkelt hårmasken. Den är väldigt, väldigt rik och härlig. Som ni ser, jag har inte duschat med den här på... det har ju gått, det är dags för duschdag imorgon, så att det har ju gått 7 dagar, för jag använde inte hårmasken sist för att jag testade infusionen med en annan, jag ska prata om det sen. Och den är liksom, den har inte återgått, ni ser vart jag har lagt fingrarna. Så att den är verkligen tjock och kompakt. Och den här är så trevlig, mitt hår blir så mjukt, så glansigt. Den här skulle jag kunna tänka mig att köpa om när den här är slut, för den gör sig verkligen så bra i mitt hår. Men jag önskar att även shampoo och balsamet hade varit lika rikt som masken. Rikt betyder inte nödvändigtvis att de är fetare eller jobbigare att få ur, men jag får liksom, det händer någonting. Jag märker en tydlig skillnad om jag använder alla produkter och struntar i hårmasken. Men om jag använder, ja, nej, jag vet inte om det är likadant på de andra produkterna, men hårmasken tycker jag jättemycket om. Men hela konceptet med The Every är ju infusionerna som vi ska prata om. Men de här är allihopa basic men ändå helt ok och bra. Alltså, jag tror att det här är verkligen... De har valt mellanmjölkstråket. Alltså jag tror att det är väldigt få människor som liksom inte kommer tycka, alla de här, alla kommer typ tycka att men de här var bra. Rengjorde mitt hår, känns inte torrt och inte stripigt. Jag kan inte riktigt tala för typ en, ett afro eller den typen av textur i hår, hur vidare man skulle tycka om de här eller inte, för att jag vet verkligen inte. Men jag tror att det här är till väldigt väldigt många människor basic. Det kommer inte bli några under, men de kommer funka. Men jag gillar verkligen masken. Men det som The Every verkligen har satsat på då är då konceptet med infusion. Så vad är då en infusion? De har alltså 3 varianter. En som ska ge volym, en som ska reparera håret och en som ska göra ditt hår fritt från gula toner. Alltså ett silver shampoo balsam, men infusion då. Och de här produkterna är då tänkt att man ska ta ut... Det står shampoo och balsam, men jag har också kört i hårmask bara för att testa. Man ska ta ut shampoo och balsam i handen och sen så ska man spruta ut max hälften av volymen, om man säger handen, blanda ihop och lägga i håret. Tanken tycker jag är ganska rolig. Jag har förstått det som att det här är någonting inte helt unikt, utan det är bara inte slagit så stort. Och jag tror att det handlar om marknadsföringen mycket där. Det är jag försökt att minska produkter i duschen. Jag vet inte om vi håller med. Jag tror att de flesta har då shampoo, balsam och en hårmask. Och sen har man till exempel ett silvershampoo. Men jag tror inte så jättemånga mer har så här, flera olika volymshampoo och flera olika så. Utan jag tror att man hittar en shampoo, balsam som man tycker om, en hårmask som man tycker om, och sen lägger man till en typ stylingprodukt. Det här ser jag ändå som stylingprodukter, för det här är liksom till nästa steg av håret, om man säger, i duschen. Och det tror jag många har som tycker det är kul att hålla på med hår, och som har ett hår så, men svårt att tro att det liksom ersätter så himla mycket. Men tanken är då med de här att man ska spruta ut, och det här är väldigt tydliga koncentrat, alltså de är mer koncentrerade än vad shampoo, balsam och sånt är till exempel. Och det är de verkligen, tycker jag. Jag tycker att jag får jättefina resultat med ganska lite utav de här produkterna. Jag kan börja med den som jag tycker om allra allra bäst. Det här är Silver Infusion. Och som ni ser, jag är inte jätteblond liksom, utan många av mina slingor, de syns väldigt väl när jag har lockat hår så här, är ju ganska ljusa. Och jag har använt den här, just nu så är mitt hår tyvärr ganska dassigt för att jag inte varit hos frisören efter att vi har varit utomlands, sol, bad etc. Det är snart dags. Och det är ganska varmt i sig, men jag tycker att den här har hjälpt till supermycket att hålla mitt hår i fint skick. Jag har använt den som i hårmask, shampoo, balsam etc. Svin, fint verkligen, jag har legat jättefint och jag tycker att den gör... Den stora skillnaden mot den här mot andra, för att min vanliga favorit är, bara för preferens, Kevin Murphy Angel-serie. Det är alltså silvershampoo och silverbalsam. Och det är min favoritgrej, och den gör precis som den här, den torkar inte ut håret och ger en jättefin ton utan att jag behöver vara rädd att man blir blå eller lila.
Med det sagt, den här är väldigt koncentrerad, så jag har några gånger missfärgat mina naglar lite så. Nu har jag byggt det här material på, men mina naturliga naglar har blivit lite missfärgade och så, för att jag inte har sköljt av händerna noga nog medan jag står och väntar, eller så har jag liksom varit och rört i håret. Så att den är väldigt koncentrerad, men mitt hår har inte sugit åt sig några lila eller blåa toner, och det kan vara också för att jag inte har det så jätteljust, så att jag kanske inte tänker på det, men det här är ett jättetrevligt alternativ. Och den här kommer jag absolut låta vara kvar i min dusch. Och jag har testat de här infusion. Jag ska prata om det i slutet förresten. Jag ska prata om andra shampoobalsam med de här. Sen har de volym infusionen. Den här får man super mycket volym av. Alltså verkligen. Man sprutar in då några pumpar. Jag har kört ungefär 2 pumpar i den amount. Och då har jag kört både shampoot och balsamet. Och det ger jättemycket volym. Alltså man får en textur i håret som gör att håret inte lägger sig ner så mycket. Så det här är en typ av produkt som jag tror jättemånga skulle tycka om man har som mig ganska glatt hår och väldigt välmående hår. Alltså förstår du, att allt gärna lägger sig för att mitt hår vill gå tillbaka till sitt ordinarie stadie liksom. Svin trevlig produkt verkligen. Men jag kan också få samma effekt egentligen, eller vad man ska säga, genom att inte använda så mycket balsam eller hårmask och sånt. Förstår ni att man lämnar den här lilla texturen i ett väldigt rent hår. Jag gillar den här. Det gör jag verkligen. Infusionsarna är riktigt bra. Men jag hakar upp mig liksom på att det här grejen att de statement att man ska ha mindre produkt i duschen. Jag kanske missar någon information eller tänker fel. Oj, nu kom det vatten under där. Du tänker fel eller tänker på fel sätt. Men alltså jag vet inte. Det stör mig lite. Och sen är det repair infusionen. Den tycker jag minst om. Av den enkla anledningen att mitt hår blir jättemjukt och jätte glansigt. Men det blir också otroligt mycket snabbare fett än vad det blir om jag inte har den här i. Det spelar ingen roll om jag kör med eller utan hårmask och så. Jag har testat de här på otroligt mycket sätt, olika sätt för att få en bra bild. Och jag tycker resultatet är jättefint om du är en person som duschar väldigt ofta. Jag har försökt att inte tvätta mitt hår oftare än 2 gånger i veckan. Ibland blir det 3 om jag har stylat väldigt mycket eller ska göra mycket saker, filma mycket och så. Men oftast bara 2 gånger i veckan. Och mitt hår fixar inte det. Det blir fett alldeles för fort med den här. Så att det är synd, för den här är trevlig. Jag kommer kanske använda upp flaskan. Ja, mitt hår börjar ju bli lite längre nu. Så jag skulle kunna ha den mer, du vet, bara i botten. Men det funkar inte för mig att ha i schampot. För schampot ska jag ju ha här uppe. Och repairen blir inget bra på mig. Och då är mina favorit vanliga shampoobalsam ändå Davines Oy. Som är en ganska fet shampoobalsam hårmask. Och jag blir aldrig så med dem. Så att det är inte så att mitt hår regleras så. Jag vet inte. Det känns som att den här lämnar lite för mycket kvar i håret. Trots att jag var duktig på att skölja ur det. Och grejen med infusions ändå. De säger att de inte, jag har sett dem svara på Q&A någonstans, det kanske också står på deras hemsida i Q&A jag läst innan. I alla fall sett dem skriva det, att de vet inte hur de här infusionerna är med andra shampoo och balsam. För där är den stora grejen, om de kan säga de här funkar i alla shampoo och balsam eller hårmasker, då är spelet annorlunda tycker jag. För då till exempel skulle jag ju kunna använda silvergrejen i mitt ordinarie shampoo och balsam. Som jag vet att mitt hår älskar. Och det har jag också testat. Och det funkar jättebra. Det jag har testat mest är Silver Infusionen. Den har jag testat i 3 olika shampoon. Funkat precis lika. 3 stycken olika shampoon som jag älskar för övrigt. Och har funkat så himla bra. Jag har testat de andra lite grann också. Jag har testat dem i hårmasker, shampoon, balsam. Det tycker jag funkar jättebra. Så jag kommer fortsätta använda de här. I shampoon och balsam som jag älskar mer än det är. The Everest shampoo balsam. Och de här är inte nödvändigtvis dåliga. Jag tycker, alltså släpper man en sån här typ av produkt, det är klart att du ska släppa shampoo balsam. Men jag önskar ändå att man hade släppt i alla fall 2 varianter. Alltså en typ lite fetare och en lite mer. Man hade kunnat köra typ så här en som är bättre för skalpen för att få det här, ni vet, rena djuprengörande grejen. Och en som är mer vårdande i starten och ändå ha infusionen. Jag tror att det hade varit ett smartare grej, för att det här blir väldigt, väldigt mellanmjölk. Det blir alltså, det kommer att passa typ alla. Men ändå ingen riktigt. Förstår ni vad jag menar? Det blir ett mellanmjölkalternativ som inte jag tycker är så jätteroligt. Så infusionerna riktigt bra. Masken riktigt bra. Älskar masken och älskar silver infusionen. De kommer jag att använda jättemycket. Det tycker jag är jättebra. Och jag tror också kanske att det är där de har testat allra mest. För att det är så himla specifikt.
Alltså förstår ni vad jag menar? Folk har väldigt mycket tankar om silverschampot, eller silverprodukter menar jag, och hårmasker. Och det är någonting också som jag tror att konsumenten går igenom väldigt mycket. Men det bästa med silver varianten då, silver infusionen, är ju att inte torkar ut mitt hår överhuvudtaget. Jag märker ganska tydlig skillnad, trots att jag inte tycker att Kevin Murphys shampoo och balsam där Angel torkar ut håret speciellt mycket, så tycker jag att den här faktiskt kanske torkar ut ännu mindre. Och det tycker jag jättemycket om. Så den här kommer jag använda i mitt oj från Ravines faktiskt. Och det är vad jag tycker om The Avery produkterna. Jag tycker att det är en rolig lansering. Jag visste faktiskt inte att Kinza var så himla intresserad av hår, men det känns ju jätteroligt och passande. Och det är väldigt väldigt många människor som släpper hudvård och smink, alltså influencers och så. Så jag tror att det är ett ganska smart drag av Kinza och hennes man och hela karusellen bakom företaget att satsa på en sån här grej. Jag tycker det ska bli jättekul att följa. Hoppas att de fortsätter att släppa mer grejer som är roliga, innovativa produkter. För att jag tycker ändå att det här är ett ganska unikt koncept. Jag hade inte hört talas om det. När jag googlar så finns det lite liknande produkter. Ni har också kommenterat om lite liknande produkter, men jag tycker att de är ganska unika. Jag har ingen reklamlänk till Devery, men det är bara att gå in på deras hemsida om ni är sugna på några av produkterna. Ha en jättebra dag. Glöm inte bort att ni jättegärna får prenumerera om du inte redan gör det. Tack för att du kikar här, och så syns vi igen i min nästa video.